SFI, träna läsa. Olle har ingen familj. Det här är Olle. Han är 26 år. Olle bor ensam. Han är inte gift. Han är inte sambo. Han har ingen flickvän. Han är singel. Olles mamma ringer. Hon frågar: har du träffat någon tjej? Olle säger nej. Olle vill bli kär. Han vill ha familj. Han är ung. Han hinner.